Varför rekommenderar du inlästa läromedel? För att alla elever har rätt till en likvärdig utbildning så långt som det är möjligt. Läsning är en sån central del av skola och utbildning. Och det går fort framåt för de elever som kommer igång med läsningen. Läsningen behövs för kunskapsinhämtning, men också för att förstå skriftspråksstrukturer, som hur en text är uppbyggd, läsförståelse, men och kanske framförallt också för självkänslan, att uppleva sig själv som en läsare. Och här tänker jag, man tänker lätt kanske att inlästa läromedel är bra när texterna blir längre och mer komplicerade. Men det här med läsningen är så tätt kopplat med att börja skolan. Man börjar skolan och man lär sig läsa. Och för de elever som det tar lite längre tid för, där behöver vi finnas där och stötta. Så att man får ta del av det här med att läsa med flyt, bli klar samtidigt som sina kompisar, ägna energin åt innehållet i texten, inte att brottas med bokstäverna. Att kunna prata om innehållet efteråt. Så ja, återigen, det här med att uppleva sig själv som läsare. Sen vet vi att ordförrådet, det bygger vi ut främst genom att läsa böcker.